Nu ska ni få träffa Sveriges bästa polishund. Han heter Cox. Han är 10 år gammal. Det är Kennelklubben och polisen som har utnämnt honom till 2014 års bästa polishund. Han är verksam i Uppsala. Välkomna. Tackar. Hej Cox. Hej, välkommen. Jag måste faktiskt säga att man får nästan tår i ögonen när man ser det här Ljungsbro. Jaså, det får man. Det är riktigt bra. Det är bra jobbat. Ja, mycket bra. Mycket bra. Benny Andersson är husse här. Välkommen du. Tack. Ja, Leif. Det här är alltså Sveriges bästa polishund. Vad är det som gör att han är så bra? Ja, det är hans mentala styrka. Att han sorterar, analyserar. Han anpassar situationen. Han vet när det gäller. Ja. Och så är det i grund och botten en rejäl arbetare. Vad har han på meritlistan? Ja, vad har han inte på meritlistan? Det måste lite kaxigt säga det. Men han har alltså... Jag har inte kollat, men alltså, det är bra över 200 gripna tjuvar och banditer alltså, som han har spårat upp. Ja. Han har räddat säkert ett 20-30-tal människor som har varit i nöd, som har kommit bort ute i skog och mark. Jaså. Och varav kanske 10-12 av dem har han räddat livet på. Jaha. Och sen hur då? Ja, alltså, de har varit i en sån situation. En del har tagit då tabletter. Vi hade en äldre man som var väldigt nedfrusen. Vi hade 3 små barn i Tierp där mellanflickan var 2, 4, 6 år någonting sånt här. Hade fastnat bland några stenar när vi hittade på dem, och det hade inte hållit länge. Nej. Du håller det på avstånd längre? Ja, för att du ville väl bli biten som vanligt. Och deras diagnostiska förmåga brister. Och eftersom jag inte känner Cox på samma sätt som hans husse känner honom, så håller jag mig på avstånd. Det är riktigt bra. Men du är ju hundvän. Du har ju haft flera hundar. Jag är inte hundvän. Nej, och jag har haft ett 15-tal hundar. Ja, han ser lugn ut hittills i alla fall. Men alltså, om man jämför då med en polismans meritlista... mot Cox här som har gripit 200 personer. Ja, det finns poliser som har gjort det också. Men de är inte så många. Och det är nog svårt att hitta en polis som har räddat livet på mer än 10 människor. Det tror jag faktiskt. Han är nog värd varenda hårstrå Cox. Men 400 polishundar finns det i Sverige. Alltså, hur viktiga är polishundarna egentligen för polisen? I vissa typer av polisverksamhet så går de naturligtvis inte att ersätta. Ja. Vi klarar inte av att spåra en människa med hjälp av näsan, men det gör ju faktiskt de, beroende på att de har ett luktsinne som är ungefär 1000 gånger bättre än vårt. Och just försvinnanden är ju naturligtvis en mycket kritisk grupp om man kommer till risken för att folk ska råka väldigt illa ut. Och likaså gripanden på färsk gärning när de enkelt försöker kuta iväg. Va? Men varför är polishundar så värda så mycket då? De är ju helt outstanding när det gäller... Alltså, du kan bara ta sånt som att du har ett stort hål i ett skyltfönster här. Mm. Och så kommer polisen hit och då frågar han, inbrott eller skadegörelse? Jag skickar in Cox, han hoppar in, vänder, hoppar ut. Skadegörelse. Ingen har varit in. På 0 sekunder. En rattfylla säger att ja, det är en kompis som har kört, han sprang däråt. Ta ut Cox, kör ett spår, ingen har sprungit däråt. Mm. Man får oerhört mycket svar av hundarna. Det ligger ett föremål där som jag tror att Leffe har slängt nyligen. Jag tar dit Cox, presenterar föremålet för honom. Han är ointresserad, alltså har föremålet legat där länge. Leif har inte slängt det där. Vi får så oerhört mycket svar av hundarna. Får vi se nu då hur han jobbar? Ja. Är det dags att bli biten nu igen? Är du sugen? Inte det minsta. Men du har varit med om det här. Det har du inte det. Jaha. Hur går det här du till? Du stoppar ner vänsterarmen. Så håller du i där. Ja. Cox, hit. Ja. Var brukar han bita någonstans? Ja, han brukar bita... Han har skyhög bettstatistik. Han leder den statistiken överlägset. Och alla i princip 100% är under midjan. Oftast i lår, ryggslut. Aj då. Ja. Så dagen till lära har tagit med en gammal helig skyddsarm, så att nu vet han vad som gör. Han vet hur det funkar. Ja. Okay. Så nu sänker ner där längs med sidan bara. Så. Ska vi se. Okej. Okay. Nej. Okej. Okay. Kan du fly? Bra, se där så. Härligt.
Nu har vi 800 kilos tryck i det där. Ja. Cox, stå! Stilla! Hit! Lik. Lik. Ja, duktig. Ja, nu känner man sig lite darrig. Hur mår han efteråt? Nej, han tycker det är jätteroligt. Alltså? Ja, ja, ja. Alltså, och även i tjänsten, när hundarna biter i tjänsten, så är det alltså i kamp och att det är så roligt. Ja. Det finns inga aggressioner med i bilden. För en hund som tar till aggressioner, då tappar vi kontrollen på honom. Och det vill det är lätt för honom det där. Alltså. Ja. Ja. Hur gick det där? Klarar mig, va? Du får prata med någon. Det där börjar bli liksom... Ska du ge honom? Nej. Ja, det kan vi göra. Han måste ju få lite belöning. Han vill nog ha ju handen. Ja, det är klart. Han är jättefint. Oh, jag får äta hur många får utföra. Nu är vi kompisar igen. Nej, nu räcker det. Du får ta med dem hem. Du får ge hem också. Ja. Tack så mycket, Benny Andersson. Tackar, tackar. Sveriges bästa polishund, Cox, alltså. Tack så mycket.